Inslaget presenteras av Helly Hansen och LDL Media. På Rudbeckianska gymnasiet den här veckan så har vi besök ifrån flera olika världsdelar, främst Europa. Men det kommer gäster från Kina, från Jerusalem, från Frankrike och från Island. Och igår hade vi en delegation från Ukraina också. Berätta, du har ju varit jättemycket delaktig i hela utbytet. Vad har hänt för dig? Jag går naturinternationell, så just min klass fick chansen att åka till antingen Kina eller Jerusalem. Och vart hamnade du? Ja, i Jerusalem bara. Vi landade först i Tel Aviv. Sen så åkte vi vidare till Jerusalem då. Och vi besökte även Betlehem. Ett av de viktigaste målen med att man har de här internationella kontakterna, det är att eleverna ska utveckla en identitet som förstår betydelsen av inte bara det svenska utan det nordiska, det europeiska och ytterst det globala. Och man kan se att det utvecklas en större tolerans och en större förståelse om likheter och skillnader. Och den resan som man gör i mötet med andra människor, den är faktiskt helt obeskrivlig, men fantastiskt lärorik. Människorna som vi träffade, de var så otroligt öppna och snälla och delade med sig om deras åsikter och vi fick tycka vad vi ville och sådär, så de gjorde det väldigt lätt för oss. Men det är ju självklart en annorlunda kultur, så det var ju det mest det som man var nervös över. Ja, hur ser det ut då? Ska du hem i er familj också ha en student från Jerusalem? När händer det? Det är faktiskt nu och jag valde att ha två personer eftersom hela deras klass kunde inte följa med. Så då tänkte jag att eftersom det är sån stor chans för dem, för att de liksom inte får den här chansen igen, så tänkte jag varför inte ta med två. Jag har en kille som bor i mitt gästrum och sen har jag även en tjej, Jasmine, som bor i mitt rum. Så eftersom jag fick sova i hennes säng när jag var där, hon sov på golvet, så fick hon ju även ta min säng. De är en väldigt givande kultur. Alltså när jag kom dit så var det alltid, vill ha mer av det, mer mat. Mamman hade faktiskt varit hemma och lagat typ den största middagen någonsin till när jag kom. De hade spenderat flera timmar på att göra den. Och bara det tyckte jag, alltså det kändes verkligen i mitt hjärta. Det var så fint. Har du själv haft möjlighet att följa med till någon av de övriga länderna som ni har utbyte med? Jag har deltagit i många olika internationella utbyten och arbeten. Jag har varit i Etiopien, Indien, i Kina, på Nordirland, för att nämna några länder. Så det är en fantastisk resa som jag också har fått med. Eftersom Sverige är ett helt exportberoende land och har en exportberoende industri och arbetsmarknad, så är det jätteviktigt för eleverna att få skapa en plattform för det internationella samhället redan under sin gymnasietid. Så att man förstår betydelsen och möjligheten av att verka i en global värld. Vad är tanken och planerna för dina gäster nu under veckan? Vi ska faktiskt få ishockeymatch ikväll. Och det är de jättetaggade över. Och sen ska jag hem och laga pannkakor åt dem. Man försöker ge dem typ så mycket av den svenska kulturen som möjligt. Den svenska maten, vad vi är stolta över och typ sånt där. Hur känner du själv i och med att du får visa upp Västerås som stad? Känner du att du upplever den på ett annat sätt också när du är med som guide lite grann? Faktiskt. Eftersom när man ändå lever i Västerås så brukar man inte tänka på de där små detaljerna. Medan när de väl kommer till staden och säger, åh, har du sett det där? Och det är då man verkligen märker, ja, nej men jag kanske inte har tänkt på det där. Men det där är också väldigt fint. Har du något så här absolut speciellt, det där tar jag med mig, det glömmer jag aldrig? Det finns så många saker, men alltså mötet med människor och att inse att människor är så lika runt om i världen. Att det finns så mycket som förenar oss, mycket mycket mer än vad som skiljer oss åt. Människorna, helt klart. De är som sagt så optimistiska och så snälla och de är väldigt pratsamma av sig. De älskar att prata, vilket får en att typ vilja prata också. För ett leende smittar ju av sig och de har verkligen smittat av sig till mig. Woo!
Inslaget presenteras av Helly Hansen och LDL Media.